Jag tror de flesta, eller många av er, har sett Svenska Hollywoodfruar, programmet på TV3. Jag kan med ärligt säga att jag har följt det ganska intensivt, för jag tycker det är kul att se grejer som visar vad som händer i USA och vad de här damerna håller på med. Och jag måste säga att när jag har sett alla dessa program, och hur mer jag tittar på det, så hon Gunilla där i, hon ser ut som Cruella de Vil i 101 Dalmatinerna. Och hur mer man tittar på det, hur mer så tycker man att det är hon. Det är Cruella de Vil. Ja. Det är nog så. Undrar mig inte om Disney skulle fundera på att göra en spelfilm till om 101 Dalmatinerna. Så skulle de definitivt hyra in Gunilla. De behöver knappt sminka upp henne. Bara ändra hårfärgen lite. Eller vad tycker ni? Ha ha.